I den här uppgiften så ska jag ge exempel på en funktion som har följande egenskap att funktionens värde när x är lika med 0 är 1 och funktionens lutning när x är lika med 0 är 2. Så det jag gör här är att jag bestämmer den enklaste eller funktion som uppfyller det här för derivatan. Så f' av x det är lika med 2. Det är alltså en funktion som har lutningen 2 hela tiden. Och så tänker jag mig så här att var någonstans, vilken funktion har jag utgått ifrån för att få en derivata som är 2? Och då ser jag det att funktionen f av x, det måste ju vara 2x. För om jag tar och deriverar 2x så får jag 2. Sedan så kan jag ha någon konstant här. Plus eller minus någonting. Och det jag vet det är att egenskapen ska vara så att när x är lika med 0. Så när jag sätter in en nolla här, 2 multiplicerat med 0. Så ska värdet för funktionen bli 1. Och för att det här ska bli 1 så måste jag lägga till en etta här. Och när jag deriverar det här uttrycket så kommer den här ettan att försvinna. Så det här är den enklaste möjliga funktion som uppfyller de här båda egenskaperna. F av x är lika med 2x plus 1.